Ja, det pratas ju väldigt mycket om jobb i den här valrörelsen, och det har vi fått också mycket frågor om här på YouTube. Hur skapas de nya jobben egentligen? Vi har två politiker som vill svara på det. Thomas Tobé, Moderaterna, och Per Bolund, Miljöpartiet. Vad säger ni om den här frågan? Hur skapas de nya jobben, Moderaterna? Jag tror framförallt så tror jag att de skapas genom att man ser till att det är bra villkor för företagande. Det ska vara lönsamt att driva företag i Sverige. Det ska vara billigt att anställa. Sen måste vi också ha en bra hjälp till väldigt många unga arbetslösa som finns i Sverige. Och då handlar det om arbetsförmedling och kompletterande aktörer. Så det är en mängd åtgärder, och jag är väldigt glad. Vi är 100 000 fler som arbetar i Sverige idag än när vi tog över. Samtidigt som arbetslösheten är ju högre också, så det är ett stort problem med att nästan 10% av svenska arbetskraften är arbetslös idag. Och det är ju såklart inte acceptabelt, och speciellt ungdomar har ju väldigt mycket arbetslöshet också, högre än i många andra EU-länder. Så det finns ju ingen skäl att vara nöjd, utan vi har mycket kvar att göra. Men jag kan hålla med om att företaganden är ju jätteviktigt. Företagarna måste få bättre villkor. Men då gäller det också att satsa på de företag där vi tror att de nya arbetena kan komma. Och det är ju, de flesta ekonomiska bedömare tror att det är just inom småföretagen som det kommer komma nya arbetstillfällen i Sverige. Och då är det ju viktigt att rikta just politiken åt det hållet. Och där tycker vi att det... Ja, det gör vi absolut. Vi lyssnar på företagarorganisationerna, vad de ser för stora problem, och möter det. Och det handlar ju framförallt om sjuklönansvaret, att det finns en risk för företagare. Om en anställd blir sjuk så får man en stor ekonomisk svacka som man inte heller kan planera för. Och där har vi föreslagit att så fort det finns ekonomiskt utrymme så kommer vi att minska sjuklönansvaret. Sen så handlar det om att sänka arbetsgivaravgifterna. Och där har ju vi just en satsning på att sänka för de minsta företagen, vilket tyvärr regeringssidan inte har gjort, vilket vi har väldigt svårt att förstå vissa med. Och sen handlar det om regelförenkling där vi kom överens under förra mandatperioden om 25% minskning, och där tyvärr då den här regeringen bara har levererat 7% om man räknar snällt. Och det är ju klart inte i närheten av vad som behövs. Så att överallt på de områden så har vi levererat. Det är intressant, Per, att du lyfter upp just ungdomar och det problem vi har med ungdomsarbetslöshet och arbetsgivaravgifter. För här har vi den stora konflikten i den här valrörelsen. De rödgröna går till val på att fördubbla arbetsgivaravgiften. Trots att vi har en så hög ungdomsarbetslöshet så tror man att en särskild ungdomsskatt behövs. Och problemet är ju att ni behöver den. I grunden så har faktiskt Miljöpartiet, tycker jag, en ganska bra syn på företagande. Problemet är att ni har gått i allians med Socialdemokraterna och Vänsterpartiet. Och då behöver ni de här pengarna till bidrag. Höjda ersättningar i bidragssystemen. Och här har det blivit så tydligt. Antingen så står man för att det ska vara hälften, alltså vi halverar arbetsgivaravgiften för att anställa ungdomar, eller så väljer man att istället satsa på att höja bidragen. Och med den höga ungdomsarbetslöshet vi har just nu så är det faktiskt ganska skrämmande att den går till val på detta. Fast det är ju, vi lyssnar ju på de ekonomiska experterna, bland annat regeringens eget ekonomiska råd, som säger att det här var ju en enormt ineffektiv satsning. Det är ju väldigt mycket pengar som går utan att skapa nya jobb. Till exempel då, om man är ett företag som McDonald's som har många ungdomar anställda från början, så får man pengar utan att egentligen göra någonting överhuvudtaget. Vi tycker att det är mycket bättre att använda skattepengarna effektivt. Då handlar det ju om att satsa pengarna på att sänka arbetsgivaravgiften just för de ungdomar som faktiskt är arbetslösa och som har behov, har svårt att komma ut på arbetsmarknaden. Mycket mer effektivt att använda pengarna på det sättet. Och sen att sänka generellt för småföretagen där vi vet att de nya arbetstillfällena måste komma fram och kommer komma fram. Ja, men jag kan hålla med om det, att just för de ungdomar, framförallt kanske för de som är långtidsarbetslösa, där behöver vi inte ha någon arbetsgivaravgift alls. Men verkligheten är att det finns redan. Det intressanta är att det ni går till val på nu, det är för att alla andra ungdomar, där ska ni fördubbla arbetsgivaravgiften. Och vad tror du händer? På arbetsplatser som McDonald's, ICA, Coop, Konsum, överallt där ungdomar idag arbetar. Vad händer när man fördubblar arbetsgivaravgiften? Jo, ni hotar just nu 30 000 ungdomsjobb över hela Sverige, trots att vi har så hög arbetslöshet. Och det är bara för att du är tvungen att betala Lars Ohlys bidragsnota. Nej, så är det absolut inte, självklart inte. Den där beräkningen har jag inte sett, så den vill jag gärna titta på innan ni berättar om den, som om det skulle vara en sanning. Men det är ju ändå så att vi tror att det är väldigt farligt, som den här regeringen har gjort, att ha specialregel efter specialregel, alltid riktade, och som gör att man får konstiga gränsdragningar. Ta till exempel RUT, där man då får avdrag om man tvättar en skjorta hemma, men om man tvättar det på en kentvätt så får man inte avdrag. Och när det gäller just ungdomarna så är det ju samma sak där, att ni sätter en gräns på 26 år, och blir man då över 26 år så har man inte den här rätten till ett avdrag. Och det gör ju också att det blir skeva konkurrensförhållanden mellan företag. Om man råkar vara ett byggföretag som till exempel har ungdomar anställda redan från början, medan ett annat företag inte har det i annat lika, så blir det ju stor konkurrensfördel för det ena, men en nackdel för det andra. Och alla sådana här skevheter i ekonomin är ju väldigt dåliga, säger ekonomerna. Jag var på seminarium häromdagen när man pratade om krisen 90 och att vi förlorade 600 000 arbeten i Sverige då. Och sen dess har vi haft en väldigt hög strukturell arbetslöshet. Det finns konjunkturuppnedgångar, men att vi har väldigt många som hamnar i arbetslöshet under lång tid. Alltså, och Anders Borg pratade mycket
mycket om full sysselsättning och så vidare. Alltså, när ni pratar så är det ganska små förändringar ändå som ni är oense om. Alltså, vad är de stora jobbpolitiska reformerna som Sverige behöver? Det är inte små förändringar. Det är bara det att det här blir tydliga exempel. Alltså vad man väljer att prioritera. Väljer man att prioritera och lägre skatter för företagen och för att det ska vara billigt att anställa, eller väljer man att satsa på bidrag? Så det är därför vi tar upp de exemplen. Men det är en bra frågeställning. Alltså hur ser vi till att skapa väldigt mycket arbeten i Sverige? Och det handlar om den långsiktiga politiken. Att man tar ansvar för ekonomin så att företagen har låga räntor. Att man konsekvent arbetar med att göra det lönsamt att arbeta och lönsamt att driva företag. Det är det som långsiktigt kommer se till att bygga Sverige starkt. Kan vi nå full sysselsättning med de... Absolut, och jag tycker att som politiskt mål så måste vi ha detta. Alltså vi upplever ju då att socialdemokratin har ju framförallt övergivit väldigt mycket av detta, och det är ju därför vi går till val nu som Sveriges enda arbetarparti. Alltså vi står upp för en arbetslinje hela vägen. Vad säger du? Ja, ni har kallat det för mycket. Jag hörde att ni kallar det för Sveriges miljöparti också. Det var ju roligt, för det vill vi gärna hoppas att ni kommer med lite politik också som bekräftar det. Men vi säger ju att vi tycker att det är dumt att försöka lösa ett problem i taget och komma med olika politiska utspel, utan det är bättre att göra en väldigt stor satsning. Och vi vet ju att vi har en stor miljö- och klimatkris som vi måste hitta lösningar på, och vi har en stor arbetsmarknadskris och en ekonomisk kris. Varför inte försöka hitta lösningar när man löser flera problem samtidigt? Och det gör ju vi genom det som vi kallar för en Green New Deal, och där vi nu har fått med oss även de andra i den rödgröna alliansen på att faktiskt se till att investera tungt i att bygga om Sverige bort från beroende av fossila bränslen. Det innebär att vi satsar 100 miljarder mer än regeringen gör på järnvägen under de närmaste 10 åren. Jättemånga arbetstillfällen som kommer genom att bygga nya järnvägsinfrastrukturen. Sen vill vi satsa 2,5 miljarder under mandatperioden på att bygga om miljonprogrammet, där vi vet att människorna har otroligt dålig boendestandard och samtidigt är det energislöseri. Energin bara försvinner genom väggar och fönster. Och vi vill också satsa på att bygga mycket snabbare, bygga om energisystemet över till förnybar energi, som vi vet att det finns massor med möjligheter för i Sverige, men den här regeringen inte vågar ta steget fullt ut. Det råder ingen stor konflikt. Man måste avsätta pengarna också. Vi satsar ju väldigt mycket både på vägar och järnvägar. Problemet är väl kanske att vi ser att det ger jobb också. Skillnaden är möjligtvis att vi ser att man också behöver resa med bil på vissa orter. Alla bor inte på Södermalm i Stockholm och behöver också ta på bil. Så det är det som är skillnaden där. Men apropå, du säger att vi lyfter fram 100 000 nya jobb genom att göra de här investeringarna. De enda förslag som jag har hört som handlar om jobb från er sida, det är sådana här idiotiska utspel som Butlers i tunnelbanan, det var clowner på äldreboende och annat. Jo, men det är den typen av förslag som har kommit ifrån de rödgröna. Jag har ju försökt att förlöjliga politiken. Jag har ju just presenterat massor med förslag på hur vi kan ge företagen, speciellt småföretagen, möjlighet att anställa många flera. Och att satsa på att bygga ut kollektivtrafiken, satsa på att bygga ut järnvägen, satsa på det som vi behöver för att ställa om Sverige. Också. Ja, det har vi gjort. Vår budget är finansierad i sista kronan. Och det är ju, du har klagat oss just för att inte... Ja, bland annat så klarar man inte av den sista finansieringen, och den största olösta frågan är förbi för Stockholm som inte finns med. Söker nu ytterligare finansiering för infrastruktursatsning, och det vet du också. Då får du slutligen svara på, hur ska det finansieras? Ja, fast vi har ju, det enda som skiljer oss när det gäller förbefarten är att de vill satsa 28 miljarder på motorväg, och vi vill satsa de pengarna på att förbättra kollektivtrafiken i Stockholm. Och det är mycket bättre att använda pengar. Rödgröna har ju sagt att vi ska ha en folkomröstning där vi då folket får avgöra om man ska ha en vägsatsning eller om man ska satsa på kollektivtrafiken, som ju de flesta stockholmare använder sig av. Och det tycker ju vi självklart är satsning som är mycket bättre för framtiden och också för jobben i framtiden. Bra. Tack så jättemycket. Det här var diskussionen om jobben. Den kommer säkert fortsätta i valrörelsen. Ställ fler frågor på youtube.com/valet, så söker vi upp politikerna och får svar. Tack så mycket för att ni var med. Tack.